Och jag ska göra det på temat då, sociala medier som effektiv kanal för kommunikation och dialog för dig som ledare. Och det betyder att jag ska göra det ur ett mer personligt perspektiv. Och jag tror att det, när jag lyssnar på de flesta föreläsningarna här, och det är så fantastiskt mycket kompetens och fantastiskt mycket bra som görs, så jag tror att det är det som jag där möjligtvis skulle kunna tillföra någonting. Jag arbetar alltså i Katrineholms kommun, en knutpunkt mellan östra och västra och södra stambanan. Där det bor 32 400 människor, 3 000 anställda i kommunen och en omsättning på ungefär 2 miljarder kronor. Jag har jobbat i Katrineholms kommun väldigt länge, om man säger det här. Jag började som socialsekreterare, eller egentligen så började jag med att renskriva akter på socialförvaltningen. Jag har jobbat med personalfrågor och medlemschef och gruppledare och personalchef och förvaltningschef och biträdande kommunchef och så kommunchef sedan 3 år tillbaka nu ungefär. Och när jag tillträdde som kommunchef, då fick jag ett väldigt tydligt uppdrag av våra förtroendevalda, och det var att jag skulle vara mer aktiv på den externa arenan än vad tidigare kommunchef hade varit. Och vi fick in det i våra måldokument och så, och det arbetet som vi gör med sociala medier har varit en del av det. Sen för att sticka ut hakan lite så kan jag säga att ni vet att all framgång är relativ. Och det här var ett område där det, där det fanns utrymme för förbättring. Och det har gjort att vi har synts en del med det vi har gjort. Och det har också gjort att jag har fått möjlighet och egentligen skulle kunna jobba heltid bara med oss och prata för människor på det här sättet. Och det har vi hanterat på det sättet att varje gång som jag är ute och pratar eller någon annan i vår organisation så får vi betalt. Ganska bra betalt. Och sätter vi in det direkt på ett konto som oavkortat går till insatser för digital delaktighet. Så det gör att vi köper datorer till pensionärernas hus, eller just nu säljer vi alla våra utrangerade datorer som vi blåser om till en subventionerad kostnad. Det är stort sett ingenting till de som har försörjningsstöd i kommunerna. Vi tar in bra föreläsare, vi kommer nu att ge ut en tidning där vi analogiserar våra digitala kanaler som går ut till alla medborgare eller alla hushåll i Katrineholms kommun och Vingåkers kommun. Kommer ni säkert att se mer av. Men det var lite av mig. Jag är 37 år, jag bor i Katrineholm och jag har 4 barn. Och så kan chefer i offentliga organisationer förhålla sig och dra nytta av nya digitala kanaler i kommunikation med medborgarna. Och då kan man börja fundera på det här med ledarskap. För vad är egentligen ledarskap? Och inte bara när man jobbar som chef, utan ledarskap över sig själv eller som förälder eller överhuvudtaget som medarbetare. Och för mig handlar det primärt om 2 saker. Och det ena är, och det är det kanske som många tänker på, att faktiskt påverka andra. Men det andra är också att faktiskt påverkas. Och jag tror att man måste ha med båda de dimensionerna. Och sen så tror jag att i vilken del av en människas medvetenhet man lyckas påverka en annan människa eller själv påverkas, ju större effekter kommer det att sen få i handling. Om jag får feedback på en ärlig bild av mig själv som är djupt rotad i mig själv, så kommer det att påverka mycket av mina handlingar om jag väljer att revidera mig i det avseendet, än om jag bara får feedback på det som jag handlar. Jag ska återkomma lite till det, för det är en av grunderna för sociala medier och att faktiskt våga vara person. Jag tar det lite från den konkreta sidan då, och så nu presenterar jag bara de kanaler som jag själv ansvarar för. Vi har jättemycket bloggar och Twitter och Facebook, och de finns alla sammanställda på katrineholm.se/sociala medier. Där finns alla flöden och det finns beskrivet allting vad vi gör här. Jag har primärt 3 stycken kanaler. Den första är en blogg då, och den heter kommunchef.com. Och det är på något sätt navet
i min digitala kommunikation. Och den använder jag på två sätt. Det ena är att jag skriver lite mer genomtänkta inlägg och de publiceras här i det vanliga flödet. Och sen kommenterar jag i stort sett dagligen nyheter, kommentarer, och de läggs i en kolumn här då. Och allting pushas ut på de andra sociala kanalerna då. Just här har jag ju känt mycket kärlek till sen jag. Jag ska återkomma till just det, eller till just kärlek. En annan intressant sak, det är omöjligt att se vad som står där nu, men det står att 4 bidrag till dialogen var en del av samtalet. Det heter inte kommentera. Jag lämnade det. Därför att en kommentar, det blir på något sätt någonting som du lägger där, så går du därifrån, för då har du sagt det som du vill säga. Och jag tror att sociala medier inte handlar om att jag säger bara det och går därifrån, utan att det faktiskt hela tiden det vi måste få in är att det handlar om ett samtal, en dialog. Och då måste man bjuda in tidigare i den också. Ja, Facebook förstås. Inga konstigheter. Mycket pushas dit och jag skriver mycket där. Så jag har en lista med människor som jag, ja, om jag bara använder Facebook privat, skulle jag vara vän med. Det är ungefär 300 personer. Sen är jag vän med ytterligare 1000 personer på Facebook. Och de ser de flesta. Alla ser de flesta av mina uppdateringar. Det mesta är det personligt. Men när jag skickar upp kort till vissa album till exempel, så har jag lagt i sekretessinställningar att det går på ett visst sätt. När jag har semester så lägger jag default att det bara ses av privata. Men då är det vissa flöden och så som via de tjänsterna ändå ses av alla. Så att jag tror att, och sen är den här gränsen mellan personligt och privat, den måste man ju hitta för sig själv, och den är ett ständigt pågående process att hitta den också. Twitter förstås, som jag tycker är en outsinlig kärna till kunskap. Jag ska återkomma lite till det industriet. Nej. Alla handlar om förhållningssätt. Det ena är att vara personlig. Det andra är att vara öppen. Och det andra är att faktiskt tro på medskapande. Om man tror när man kommer till kommunchef.com att det är som katrineholm.se, det vill säga kommunens officiella hållning, då blir det väldigt, väldigt konstigt. Till exempel de där hjärtarna som ni såg där. Då skulle vi inte skriva på katrineholm.se. Eller allt det här som kan uttryckas som trams. Sociala medier, prat om väder och vind. Men jag tror att relationer, att de här sociala medierna som vi använder primärt handlar om nätverksbyggande. Och relationer finns alltid mellan personer, aldrig mellan organisationer. Du har inte en relation med en organisation, utan det är alltid med en person. Så är det när vi möts så här, och så är det även på den sociala webben. Så föreställningen att det är okej att vara personlig, och acceptansen för att det faktiskt betyder någonting för vad jag gör på arbetet, vem jag är. Öppen. Det handlar väldigt mycket, tänker jag, om att faktiskt våga släppa in människor i problem. Det är väldigt lätt, framförallt som ledare, att tänka att jag behöver ha svar på saker och ting. Jag vet inte hur många gånger som jag har gått in till min ledningsgrupp. Vi har haft ett problem. Vi har suttit där inne i ledningsgruppen. Vi har bollat, vi har nu ett. Och så har vi kommit fram till det här med den bästa lösningen. Och så går vi ut på arbetsplatsträffan och bara, nu det är så här vi ska göra. Vad tycker ni? Nu får ni vara med och tycka. Men vi känner inte att vi har varit med. Ingen aning. Öppenhet handlar om att bjuda in människor i problemställningen innan du har ett förslag på en lösning. Det är det som är delaktighet. Öppenhet är en förutsättning för medskapande. Och ju öppnare du är med vem du är som person, ju bättre feedback kommer du att få djupare inom dig. Det tredje, som sagt, att tro på medskapande.
att faktiskt tro och visa när vi agerar att vi tror att vi gör saker och ting bättre tillsammans. Den här tidningen till exempel som jag berättade om, det är en idé som har sprungit ur en dialog på kommunchef.com. Vi hade inte bestämt oss för vad vi skulle göra, men vi tror att vi måste göra någonting åt det här problemet. Och sen har den idén kommit fram. Och att hela tiden bjuda in människor i delaktighet till medskapande. Så de tre premisserna tror jag. Jag skulle prata om tjänstemän och politiker i den här aspekten också. Och sociala medier, för att den kan vara feedback som jag kan få ibland. Att borde det inte vara någon förtroendevalda som gör det där du gör? Eller som ägnar sig åt medborgardialog? Någon som känner igen det? Och då tänker jag så här, sociala medier handlar ju precis om, som när vi relaterar så här, att man får alltid röra sig inom den delegation man har. Och det där är ju väldigt, väldigt olika i olika organisationer. Nu har ju jag uppdraget att göra det här. Och då funkar det. Men det är ingenting speciellt i sociala medier att vi ska ägna som tjänstemän mer åt medborgardialog där än vad vi ska göra i någon annan kanal. Och det är precis samma premisser. Ett utdrag från vår delegation. Men om vi ska ta det här då, vad går gränsen då mellan mig som privatperson och det personliga och de åsikter som vi har och att representera en offentlig organisation? Det där har jag funderat jättemycket på. Och jag har försökt formulera ner det i tre texter som återfinns då på blogg, Facebook och Twitter. På bloggen så skriver jag numera efter dialog på kommunchef.com. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen, så möter du mig här. Det betyder att den här bloggen är mina personliga reflektioner, vilka i hög grad påverkar mitt uppdrag i Katrineholms kommun. För kommunens officiella hållning, se katrineholm.se. För blogg, den ska vara personlig, den ska vara öppen och den ska vara medskapande. Vi har behov, framförallt när kommunen är myndighet, men också som organisation, att ha officiella budskap som går ut. Och därför har vi en webbplats, katrineholm.se. Det här handlar om någonting annat. Det här handlar om nätverksbyggande, det handlar om medskapande och det handlar om öppenhet. Och det handlar om att det här är en personlig plattform. Twitter. Ungefär samma sak. Och Facebook. Här på Facebook finns jag i denna profil både som privatperson och Katrineholms kommunchef. Det betyder att jag gärna är din vän här. Både om du vill utifrån att vi just är just vänner. Eller om du vill hänga med och ha synpunkter på vad jag gör i min yrkesroll. Vissa inlägg ser dock bara mina nära vänner. Det var det jag berättade med. Måste man vara ärlig med det, tänker jag, när man lägger listor på det sättet. Min absoluta uppfattning är att världen alltid skapas av människor och att relationer alltid är med personer, aldrig med yrkesroller. Därför är jag även i min roll som kommunchef personlig. Om du bara vill ha kommunens officiella uppfattningar så finns de på oss och vår Facebook-sida. Så man vet vad man förväntar sig när man kommer till det här. Och det här har jag inte alltid varit så bra på. Det här är ganska nytt, de här formuleringarna då. Men det är en lärdom som jag gärna delar med mig av. Lite om egna erfarenheter då. Just att grunden för öppenhet och för medskapande, det är att jag är inte klar med min uppfattning när jag använder mig av sociala medier. Om jag redan har en syntes i hur jag tycker att någonting ska göras, då ska jag inte bjuda in till dialog i den frågan. När jag har en syntes, om vi tittar på Hegel, när jag redan är klar, då är det lika bra att jag säger det. Det jag ska göra här är primärt att jag ska presentera mina teser. Eller svara på andras teser med en antites. För medskapande handlar om att om du tycker någonting, jag tycker någonting annat, när vi har pratat med varandra så är vi sannolikt klokare än vad vi var innan. Så tänk på det när ni är på sociala medier, men i livet överhuvudtaget. Jag får påminna mig om det ofta. Bjud in redan på teststadiet. Varumärke då. Vem kontrollerar egentligen organisationens budskap?
Men likväl som jag förut sa att jag tror att världen skapas av människor, så är det ju så att även varumärket förstås skapas av människor. Och att allt vi gör i ett välfungerande ledarskap, medarbetarskap eller föräldraskap eller vad det nu än är, när vi försöker påverka andra och själva påverkas. Ju djupare in i en människa vi kan påverka, ju större effekt får det vad den människan gör. Det är därför vi jobbar med värdegrundsarbete i en organisation till exempel. Det handlar inte om att vi ska säga att så här svarar du i telefon, utan det blir en naturlig följd av vad jag tycker, vad som känns viktigt för mig. Så sociala medier in i en organisation och ett inbjudande ledarskap påverkar ju varumärket något helt enormt. Och det är bara där hos våra medarbetare som varumärket finns. Vilja. Vilja är A och O. Du kan inte tvinga någon att vara personlig. Du kan aldrig tvinga någon att vara på sociala medier. Det går inte. Ja, du kan ju göra det. Du kan ju klart... Arbetsgivaren kan leda och fördela arbetet, men det blir inte bra. Gör inte det. Om man inte vill, så släpp det. Jobba på att människor ska vilja. Och varför vill man inte? Det första kan ju vara rädsla till exempel. Så jobba då med rädsla. Jobba med inspiration. När man vill, då kommer det att bli bra. Men jobba bara med viljan på det sättet. Och det är det vi har gjort. Och det är det som jag tror har gjort att det här har gått bra för Katrineholm. För nu händer det saker hela tiden i Katrineholm. Jag har ingen aning om vad som händer. Det bara dyker upp bloggar. Till och med kommunjuristen kom in till mig och sa: du, jag startar kommunjuristbloggen nu. Här kommer ut om ett par veckor. Om man som jag då arbetar som kommunchef, så är ju en stor del av mitt arbete är, eller en stor del av min vardag är ju på jobbet. Och de reflektioner och så som jag gör är ju relaterade till saker och ting som jag varit med om på min arbetsplats. Så om jag då bloggar om ett problem eller kring en reflektion eller kring en händelse som har varit, så kan ju det bli så att för den människan som var där, så blir det väldigt utpekande. Och där tror jag att det är viktigt att ha med sig att man kan aldrig definiera någon annan människas öppenhet. Man kan bara vara, om man ska vara öppen, så kan man ju bara vara det man själv förfogar över. Man kan inte påtvinga någon annan öppenhet. Och där går jag i fällan ibland och människor blir ledsna. Och känner sig uthängda. Har hänt i några tillfällen. Det kan vara sådana enkla saker som att jag skriver om målstyrning och hur det blir om vi styr på kvantitativa mått, som vi till exempel gjorde med e-tjänster här. Så tog jag det som ett exempel på hur fel det kan bli om vi säger att vårt mål är att vi ska ha 20 e-tjänster när 2010 är slut. Det är något helt annat än att säga att vi ska ha en välfungerande e-förvaltning eller något mer framåtsyftande, eller hur? För då blir det att det är lyckat att vi delar den här e-tjänsten i 5 separata, för då når vi målet. Eller hur? Och då tyckte ju projektledaren på e-tjänster där att hon kände sig väldigt utpekad då förstås. Så det är inte bra att göra så. Samtidigt så tror jag att det där kommer att förändras. Jag tror att liksom de här digitala värderingarna, synen på öppenhet och så, kommer att bli mer... Att vi kommer att vara mer lika i det avseendet. Och tycker att det är mer okej. Okay. Men just nu är det en klyfta mellan de som lever i det gamla slutna och de som är mer för det här med öppenhet. Att ha möjlighet att kommunicera på det här sättet med många människor underlättar för mig som ledare av en stor organisation att få fram hur jag vill att det ska vara i vår värld, som man säger då, när man gör en vision. Eller hur jag ser på saker och ting och hur jag utifrån det vill styra. Det underlättar för en viktig syn. Man kunde träffa alla de här människorna, de här 3-4 tusen personerna som på ett eller annat sätt möter mig digitalt varje dag. Men det är svårt att hinna med det. Och därför är det bra med digital kommunikation. Du pratade ju om den här juristen som ville starta upp en kommunjuristblogg. Ja. Jättekul exempel på alltså någon har tagit till sig och vill prova ett nytt sätt att kommunicera på
hur ser du fler sådana exempel i organisationen? För ni är ju en framgångskommun på den sociala webben. Samtidigt så pratar du om att det finns en digital klyfta. Mm. Kan du liksom kvantifiera det där på något sätt? Eller förstår du frågan? Mm. Ni kan kolla som sagt på katnom.se/ sociala medier, så samlar vi alla våra bloggar. Det är ganska många väl. Till exempel kostbloggen som har börjat ganska nyligen, och de har organiserat det på ett väldigt bra sätt, tycker jag. För att den är liksom ut till husmorsnivå också på varje kök som man använder och bjuder in. Och det var utifrån att, jag ska komma lite till det sen, men vi kommunicerar inte bara kring de saker som vi skriver om eller som vi initierar, utan det som många gnäller på i våra skolor, det är kosten. Vad har vi? Det så kan det vara. Ja. Det är inte helt ovanligt. Nej. Så då tänkte vi att det kunde finnas så. Då pratade vi om det, och sen helt plötsligt så poppar den där upp 2 månader senare, kostbloggen. Så det är ett intressant exempel. Den har vi tagit vidare till en app faktiskt, som lanserades här för ett par dagar sedan. Där vi båda har nyheter från Katrineholmskolan, och också man kan se ett menyer och sådär. Det kommer att finnas en interaktiv möjlighet i den också. Ja, så det händer saker hela tiden. Det var... Jag har någon definition av vad man ska se att man använder i tjänsten. Alltså hur stor utsträckning ska bloggandet eller twittrandet få för att man ska se det som ett arbetsverktyg? Nej, vi har ingen sån definition. Hur har ni sorterat de som ni ändå har definierat som... Ska på det är alltså att man representerar Katrineholms kommun när man använder det sociala mediet. Och då har man i våra riktlinjer skyldighet att då ska man anmäla det till informationskontoret. Det ska vara ansvarig chef ska då godkänna det. Och det ska vara 2 personer som har tillgång till kontot. Och inloggningsuppgifter och så ska finnas samlat på vårt informationskontor. Så är det i brytpunkten där så alltså ringer man till någon av våra informatörer. De heter fortfarande informatörer. Då ringer man till någon av våra informatörer och resonerar om det. Och så kommer fram till något klokt. Jag tycker att det verkar funka. Och sen så samlar vi allting i ett gemensamt RSS-flöde. Då. Så allting exklusive Facebook. Både Flickr och YouTube och alla bloggar och så där, samlas i ett gemensamt RSS-flöde. Så att man kan se hela Katrineholms kommuns samlade på det här är mitt frukostbord. Det här är något av det mest intressanta på den tramsiga sociala webben, eller hur? Så här ser det ut, ett glasbord här. Och då på morgonen så läser jag alltid Katrineholms-Kuriren som är vår lokala tidning. Och så läser jag Dagens Nyheter. Och på fredagar läser jag tidningen Fokus, så då måste jag gå upp lite tidigare. Det är otroligt viktigt att ta in information som också är analog. Det kanske var lite tur att, tycker jag, att Jocke gick här. Det finns otroligt mycket bra journalistik. Och det finns otroligt mycket som jag bara ser där som jag inte får på andra ställen. Och hela den här, jag såg att det hade varit en diskussion på lunchen om filterbubblan. Det vill säga att, här, att vi filtrerar så att vi får information om saker. Att det blir filtrerat vilken information vi får baserat på vad vi har sökt tidigare på Google eller vilka våra vänner är och sådär. En gammaldags tidning tycker jag kan kompensera för det till viss del. Och jag tvingar mig att läsa saker också som jag inte är direkt intresserad av, för att jag tycker att det är en del av att bredda min syn på saker och ting. Men det där var i alla fall frukosten. Det brukar vara fruktmüsli. Det är nog där. Jag ser lite små papayabitar också. Men jag har min padda. Och den är också en naturlig del av det här. Och mail förstås. Mellan 150 och 200 mail varje dag. De har räknat bra. Här appen, för det är som att köra iPhone då, eller iPad, Flipboard. Fantastisk applikation tycker jag. Och här sköter jag mycket av min digitala omvärldsbevakning. Jag har hela den här RSS-flödet från våra sociala medier. Jag tänker att det kan vara viktigt att jag liksom på ett eller annat sätt går in och uppmuntrar och sådär till medarbetarna som då startar nya saker och hänger med lite där.
Google Reader, 300-250 poster om dagen som ligger på en traditionell Meltwater-sökning på Katrineholm, vad som händer om kommunchefer, ledarskap och sådana frågor. Sociala medier i offentlig sektor. Men också en Twingly-sökning som RSS-flödas in dit med alla bloggar och så som skriver om Katrineholm. Ligger öppen förstås. Facebook. Kolla vad mina privata... De som ligger på den här privata listan på Facebook. Vad är det de... Jag tittar på deras statusuppdateringar och engagerar mig i det förstås. Före jag gör det med de där andra 1000 personerna också. Twitter är ju svårt. När man börjar få så där 300-500 personer som man följer på Twitter, då börjar det bli svårt med flödet. Ni som har Twitter kanske känner igen det. Det är svårt att hänga med i flödet. Då finns det jättebra tjänster för att hantera det. Heter Form Your List. Form Your List. Och den gör interaktiva, eller den gör hela tiden nya listor, till exempel baserat på vilka jag har pratat med den sista veckan, så jag kan fortsätta ha kontakt med dem. Den använder jag och den läggs automatiskt in där då. Länkar som kommer i tidslinjen på Twitter tycker jag är intressant också. Och sen så försöker jag att varje dag ungefär gå in i alla fall en kvart rakt in i Twitterflödet för att ta in sånt som jag annars inte får information om. Jag följer 2000 personer på Twitter så det är svårt att se allt. Men jag försöker gå in där ibland och titta. Och sen har jag en fantastisk tjänst som heter Samify. Som varje dag sammanställer det som har skickats runt mest bland mina kontakter på Twitter, på Facebook och i Google Reader. Och det hjälper mig att effektivisera de här flödena på. Och det här blir ett sätt att leva lite kontakt. Det är svårt att säga att det här liksom blir någonting som man gör separat. Men det blir ett sätt att vara. Så här ser Katrineholms-Kuriren. Och den ska jag lägga en liten kommentar på då. Och då tryckte jag bara på bloggare här i iPaden. Skriver min korta kommentar. Trycker på publicera. Och då sorteras automatiskt in på den där kommentarsdelen på bloggen. Det går ut till Twitter och då är det tydligt att det är kortbloggat. Så det finns med då som förtext och det går ut på samma sätt till Facebook. Och så kan vi fortsätta att ha en dialog om det. Och varje dag som en del i det här försöker vara öppen så berättar jag vad jag gör varje dag på 140 tecken. Idag ärendebrevning till KS, styrgruppsmöte för nytt intranät, lunchmöte med Coop-chefen om lots och sen möte med socialchefen. Och då kan jag få följdfrågor på det. Vad är LOTS för någonting tror jag fick på den här till exempel. Och så har jag gjort det så att om jag skriver idag och ett bindestreck så publiceras det automatiskt också till Facebook så att alla kan se det där direkt från Twitter. Via delivery då. Och så där fortsätter det. Liksom att jag försöker att inte göra det här till någonting annat än det som jag gör normalt. Liksom. Att jag försöker att få in det saker och ting jag gör. Om jag har en leverantör som ska sälja ett system till mig på besök så frågar jag så här. Är det okej om jag sätter upp en busesändning på det här? Ja, det kan du väl göra. Och sen kan jag under tiden som han ska sälja in det här till mig så har jag kontakt med några människor i andra delar av landet. Du, han var hos mig förra veckan och frågade om det här. Eller vi fick det här priset och det där verkar inget bra. Eller ställ den här frågan. Och då är jag ju mycket klokare än vad jag skulle ha varit om det bara hade varit jag, leverantören och IT-chefen i rummet. Det är inte att göra saker separat från det som vi normalt sett gör. Det handlar om att vara med sociala medier. Att liksom inte integrera det i sitt sätt att vara. Som ett naturligt utifrån min perspektiv. Vad är nästa steg? Vad är du nyfiken på just nu? Nästa steg, jag tror att det här kommer att vara ganska ointressant sett ur ett längre perspektiv. Det som jag håller på med. Jag tror att det har varit viktigt, men den stora potentialen ligger i att använda sociala medier och den digitala kommunikationen överhuvudtaget i vård, skola och omsorg, i våra kärnverksamheter. Och få ut det liksom långt, för att där har vi det största medborgarintresset. Så att, det tycker jag är... Och sen är det ju hela tiden och får att bli en naturlig del av allt vi gör. Hör du, Mattias? Vilken är den vanligaste kritiken du får? Att jag lägger väldigt mycket tid på det här.
att det verkar vara att det är mer intresserad av att kolla på med sociala medier än att styra kommunen. Ja, vad svarar du på det? Att det här är en del av att styra kommunen. Och att jag styr kommunen faktiskt på ett väldigt, väldigt bra sätt. Enligt alla utvärderingar. Vilken är den kritiken som du tycker att du har fått som du har tagit till dig nästa år? Det är att just det här med... Det går aldrig att säga att en annan människa har fel i den egna uppfattningen som den har. Tidigt när jag började twittra så vi hade ingen kommunjurist just då. Och jag hade skrivit, jag tror jag själv hade skrivit yttranden till länsrätten för två överklagningar. Och sen fick vi rätt. Och då skrev jag på Twitter, jippie. Och då var det liksom folkstorm, eller i alla fall mediastorm. Jippie Jansson fick jag hävda då. Och de var jätteledsna de här som hade överklagat. Och där tyckte jag, där gick jag alltid med ursäkt. Jag kan inte säga att det är fel. Så det har jag lärt mig mycket av. Framförallt att få feedback på den som jag är, att det innebär att jag har möjlighet att utvecklas tillsammans med andra. Det är inte fel att ha en stark vinnarinstinkt. Det är bara fel att tycka. Ja, det sa ju någonting om vem jag... Det sa ju någonting om det, så att säga. Så fick jag ju lära mig. Och jag är annorlunda i andra sammanhang också. Jag hade kunnat säga gitta hemma vid köksbordet och inte fått feedback på att det var fel. Mm. Nu sa jag det på sociala webben och fick feedback på det. Jag har en obligatorisk fråga. För det känns som när man pratar med Mattias eller till exempel Jocke eller de här som i alla fall upplevs som att de är online dygnet runt och har någon form av energikälla som ett kärnkraftverk ungefär. I alla fall, så jag vet inte om ni håller med, men jag har varit så här superaktiv i perioder, men ibland försvinner jag bara helt. Och när jag lyssnar på Mattias så kan jag ibland få lite ångest. Jag vet inte hur ni känner det, man blir lite tjåkigt nästan. Hur hinner människor liksom? Och då måste jag ställa den obligatoriska frågan. Alltså hur många timmar veckan jobbar ungefär och hur hanterar vi digital stress och råkar vi någonsin ut för den? Alltså den, jag tycker på sätt och vis att den är tråkig men den känns obligatorisk. Mm. Jag ägnar mellan 6 och 70 timmar varje vecka åt mitt jobb. Jag jobbar väldigt nära hemmet och så att mina barn kan komma dit och sådär. Och försöker att sköta det i alla fall. Jag är ledig 6 veckor på sommaren och 3 veckor över jul och är då i stort sett digitalt nedkopplad. Vi har en ny regel hemma hos mig och det är att det är ingen elektronik. Då blir det en analog återvändningsplats. All right. Spännande. Ja, för jag tycker det är intressant att få den typen av insikter.